Open, men först ska vi ut ett par timmar. Det är fortfarande torsdag. Och träningsfiska. Vi ska bara kolla av lite spots. Se om det hugger på våra härliga Berkeley-beten. Och vi får väl se vad det ger. Nu drar vi ut och kör lite morgon. Den är för stark för att det ska vara en abborre. Det är en tjocka, va? En tjocka. Får se om vi träffar några ryssar, David, så vi kan fråga vad en tjocka är verkligen. Tjocka. Jag träffade ju en ryss en gång och då sa jag till han så här, för jag skulle skoja lite med han. När jag var på Borneo. Så sa jag, I love tjocka. Och så tyckte han det var Nej, den var på. Eller så är det en ting. Det här måste vara en borre. Bra, Davod har en stor borre på. Bra, Davod. Det var en efter också. Ja, jag såg det. Det var tre efter. Där. Den här borren kanske är godkänd, 35 cm. Men vi vill inte på den. De ska bli större. Där, ja. Don Tomaso. Don Tomaso. Den där är fin, Don Tomaso. Den där är en godkänd. Ja, den är godkänd. Den är den största de jag har fått. Ja, den där är definitivt störst. Den är hög. De var fet jäkel. Nej, jag hade den. Där har jag en till. Det är så mycket var det där. Ja, det bara hoppar där inne också. Det är frågan om det är borre eller om det är gädda. Och det är stor risk för det. Oj, vad... Nej. Det var en gädda, va? Mm, ta det. Oj, kolla där. Kolla. Ett idstim. Det var jättestora ida där. Ja. Där går få på en jäkla... Där hade du kunnat... Hade du droppat en McPerch på dem hade de kunnat ta. Oj, kolla, kolla, kolla i denna. Oh. Vad var det? Vet du ska droppa en McPerch på dem när de kommer så här, då kan de ta. Men om det är iden som jagar fiskarna. Det är inte säkert att det är gädda, vet du. Det är fisk här överallt. Det är klart att det kommer komma in abborre här liksom och käka någon gång. Nu är du igång igen, Davod. Mm. Nu är vi i barnkammaren och rejsar. Ja, men det här är väl ingen barnkammarvarre? Det här var inte heller barnkammarvarre. Får jag se? Ja, fina. Fina borre. Här är en till sån här italienare. Kolla här då, David. Ja, det är härligt alltså, de... Det är bara massor av carbonara. Det är ju ännu större än de vi fick. Uff. Här snackar vi. Fina borre. På en liten, liten square ball. Har du lust att ta en bild, David? Ja. Vi är inne i barnkammaren igen, Davod. Ja. Har du... Precis som vi fick göra oss. Vi är inne i barnkammaren här, David. Det här är abborrarna som inte fastnar i näten. Ja, det nappar ju på här ändå i... Vädret blir allt sämre, men abborrarna klappar allt tätare. Nej. Med det. Fina, fina abborrar. Du har varit ute och kört lite borre idag. Och du drog en 45a på katter, David. Jajamän. Berätta. Det var, jag tror det var en gädda. Men smack sa det, så det var en riktigt fin borre. Det var väl strax under 1200 gram, så det var kul. Och jag drog en liknande fisk på en square bull. Och imorgon är det då som sagt tävlingen.
Och jag tror att vi kan gå bra i tävlingen. Vi är starka i tävlingen. Om det är så att vi får lite fritt spelrum. Har vi lite flyt att det inte kommer in massa konkurrenter på platserna. Och framförallt att vi får komma in i de här vikarna vi har varit och testa nu. Och lägga oss på bra ankringar liksom. Och bra drifter. Då kan det gå bra. Men det kan lika gärna vara så att det är en massa andra som är exakt samma plan som oss. Och att det helt enkelt visar att vi får inte våra platser. Då blir det mycket, mycket tuffare. För man hinner inte upptäcka så mycket genom att fiska bara ett par timmar på ett litet ställe. Så att har vi inte det här som vi har testat, då är det tufft tror jag. Men jag tror att vi kommer få... Jag tror vi har en snabb båt liksom. Så att vi borde få vår startplats, det tror jag. Så det ska bli kul. Ska det kastas Square Bull i färgen Euro Perch.